Fredrik, hur mår du? Bra. Men även om det inte var det så skulle jag säga bra. Jaså, varför då? Det är sånt som du inte förstår dig på. I min roll som alliansfader så kan jag inte visa mig svag. Då är det direkt någon där och klipper mig. Då menar jag inte liksom klipper så här, liksom, utan mer klipper. Men Fredrik, vi har ju pratat om det här med konflikthantering. Du måste lära dig att kommunicera. Det gick ju jättebra med Filippa, eller hur? Nej, du vet, ibland va? Ibland, när man verkligen vill ha något, då får man se till att ta det. Fredrik och ja, din kompis där. Vad trevligt. Ja, det tycker du. Sätt dig ner. Säg mig, Annie. Hur tycker du det är att vara näringsminister? Vi i Centerpartiet tycker att det viktigaste i en regering... Nej, shh. Vore det då inte lämpligt om du följde familjens politik vad gäller, ja, låt oss säga, energipolitiken? Istället för att hålla på och vara träd- och pandakramare kan du kanske lyfta fram saker som, vad vet jag, olja, kärnkraft, sånt som byggde det här landets ekonomi. Och Carl Bildt. Fredrik. Fast etanolen kan det låta vara, för det blir sköna groggar på det. Våra mätningar i Centerpartiet visar att det är just miljö och energi som kan få upp oss på den nivå som 4,1%. Så du står alltså fast vid ditt beslut? Du tänker gå emot familjens linje? I Centerpartiet tycker det här är oroande. Nej. Det är bra så. Oj, men du har ju jättemycket tid kvar. Fast Dom Fredrik måste gå. Jag har tagit över en sopåkarrunda i Täby centrum. Och sen är det en blomsterhandlare som tjafsar. Vi ses. Ciao.